Läkarförbundet är mycket kritiskt till att förundersökningen har tagits. Texas! Man ser rättsfallet som unikt och anser att det inte har belastat förtroendet för sjukvården i allmänhet. Därför kommer den behandlingen i slutskedet att påverka. Britta. Som jag ser det så visar förundersökningen klart hey, att den medicinska vården och de ifrågasatta innan vi fick information. Hallå! Senare! Att ge våra patienter som finns i livets slutskede den behandling de behöver få. Både smärtstillande och ångestdämpande i de doser som de behöver. Eva Nilsson Bågeman, läkare i Nyhetsmorgon i morgon bitti 6:45. Socialstyrelsen och Försäkringskassan får idag mycket hård kritik av flera handikapporganisationer som anser att de kränker funktionshindrade.